Ja, gratulerar. Filip Hammar, Fredrik Wikingsson. Här är en bra mikrofon som ni kan använda. Torka bort tårarna nu när vi har vunnit. Ser det? Du har aldrig gråtit mer. Men alltså, det kommer ju publiceras en intervju med er. Jag tror As We Speak så är den på väg ut nu i eten här. Och då så säger ni i inledningen att ni ser fram emot den här sucken som kommer gå genom nalen när vi tillkännager årets satirpris. Vad säger ni? Blev det liksom... Jag måste säga att det känns pinsamt. För att det känns som att alla, ja, jag vet inte, det är någon slags dåligt självförtroende. Jag såg DNs Henrik Berggren här. Han är mitt i ett epos som andra världskriget. Han ska inte behöva se oss på en scen. Han måste få foka på det. Han ska inte behöva se två tv-killar överbetalda stå och var belåtna över något pris. Jag beklagar. Vi är jättetacksamma mot Expressen och den eventuella jury slash lunch break som ligger bakom den här utnämningen. Och, men, ja. Vi är de typiska pristagarna som föregås av en vinlunch som spårar ur. Bestämde vi oss verkligen för att de där skulle få det? Ja, nu får vi väl köra på det, för nu har vi redan mejlat Filip och Fredrik. Ja. Jag tänker så här, just det här med reaktionerna och så där, alltså, känns det annorlunda att ta emot ett satirpris, Ankan till exempel så här? Eller vad var det som jag hatar satir överlag. För att satir är alltid att man ska så här, sparka, du vet, uppåt, inte neråt, uppåt ska man sparka. Ja. Men det i grunden gör att man inte tycker att alla människor är lika mycket värda, i min känsla av att satir alltid ska sparka uppåt på det sättet. Sen är det ju intressant att Nils Schwarz då ligger bakom där. Han hatade mig och Fredrik. Han skrev så jävla elaka grejer om oss jämt. Så det är, jag vet inte, jag förstår inte vem det är som är beredd att vara så taskig mot Nils Schwarz. Okej, ja, det kan bli spännande efterverkningar på det här med andra ord. Er podd är ju väldigt populär. Jag tänker, vad är det som, för ni har ju också väldigt många järn i elden hela tiden. Vad är det som har varit så roligt att göra just en podd? Ja, vad ska man säga? Det är väl kul för oss att ha någonting att göra. Förutom, och så det är också kul att det är någonstans, jag tror inte riktigt på terapi, för jag känner att jag har någonstans press att underhålla. Och skulle jag ha sett filmen Analyze This och sett hur de har gäspa, Billy Crystal gäspar sig genom terapistunder där. Och då tänker jag att det skulle en terapeut göra med mig, men om det kan bli innehåll av det och jag kan ösa ut min skit på honom, så kanske det kan både ge en sponsordeal från Lendo som är aktuell den här veckan, men det kan också underhålla somliga och visa att alla är fakta på olika sätt. Och möjligen så kan jag tänka, om man nu ska, vi ska inte vara snäppet allvarligare, men... Älskar det, du håller ditt pris också, det är så bra. Det är så behändigt. Det är så jävla tungt. Marianne har panik. Nej, jag älskar. Va? Marianne är från Köping, vi har jättemycket gemensamt. Ja, men ja, där jag kommer ifrån. Men jag ska bara säga, möjligen så är det väl så att det är jävligt mycket dåliga poddar där ute. Vi försöker i alla fall slå ett slag för... inom citattecken, kulturen. Fredrik beskrev det som att vi är någon slags glidmedel ibland när det känns tung, när saker och ting känns tunga och svåra att ställa in, så kan ju vi åtminstone prata om personer som vanligtvis inte figurerar i poddar kanske. Vi är bra på att sälja in fin kultur i ett skitigt kommersiellt sammanhang kanske. Men avslutningsvis då, hur kommer ni att sammanfatta den här kvällen på podden? Finns det någon möjlighet att man kan få ett smakprov? Wow, fan, det känns lite för brusad för det, ärligt talat. Måste kortas. Alla segment är för långa. Så nu går jag av scenen. Nej, inte Sven Bertil. Nej, inte Sven Bertil. Så, tack så jättemycket. Tack snälla. Filip Hammar, Fredrik Wikingsson.